Det var ju tråkigt. Leo har bluffat. Han har ju fuskat. Han flyger som en kvadkopter här ju. Oj. Det är romerska ringarna idag då, Janne. För de där är burken där uppe och du klarar så länge. Ja, det klarar jag nu faktiskt. Du börjar med det lätta. Är det allt? Ja, kameran var laddad. Nej. Och radio. Ja, det var inte dåligt bara det. Jag kan inte flyga kameran tyvärr. Jag kan inte ta kameran och flyga radion heller. Jag är pigg att ta helskotta för en gångs skull. Ja. Första träffen. Ja, men nu får jag... Nej, det var inte hat. Det var Christer. Jag tänkte nu får han igen lite för alla gångerna och bitit ner folk. Jag tror inte Leo blir så glad när du stoppar dem. Och så är det, du flyger för mycket multirotor, du flyger likadant med planet. Det är bra det. Ja, jag menar det, och så är det ingen som kan ge igen heller. Det var ju riktigt lyckat här. Speciellt om ni ska lite cirkus idag. Kommer du igenom de ska ringarna nu då, Hans? Du som har kört att så på Janne och det. Ja, lite fart bara så pressar du igenom. Du skulle igenom utan det var ringen, vad tänker du? Tror du att du kommer igenom någon? Ja, titta, nej, han är igenom. Oh! Hey. I förra gången, då var jag uppe på den plåten där det knappt går att komma loss ifrån. Det här händer alltid något när han är i farten med den lille. Oj, och där var väggen istället. Oj! Jag får trötta ut med henne och går man ut med hunden på varv så han brukar inte stanna. Oj, där var väggen igen. Ja. Jag får med hans avancerade väggtidning. Ja, du skulle planka någonting där. Ja, nu kommer någon farande. Den verkar stabil. Du är uppe, ja. Frågan är om han vågar flya så om du är uppe. Åh, romerska ringarna nu. Ja, det är lite... Man ser inte var man är alltså. Nej, jag tycker det är jobbigt med motljuset här. Oj, jag måste ha varit nära. Ja, ja just det, blåser ju bort sig själv. Jag slurpar till mig nu när jag... Det lät som Janne landade någonstans. Ja, han gjorde den här berömda inventerade landningen. Ja, jag kan inte ta det, tänkte jag. Det gällde att hamna i mitt igen. Det är snabbt. Vi får göra som Janne, skilja på basketkorgen. Ja, titta! Nej! Det är inte rätt utan att skilja. Vad bra jag fick. Akta dig Janne, jag är Leo i farten. Oh. Oj! Ja, men det var ju en schysst landning. Får du någon rätt sida på höger, vänster, fram och bak? Istället att rotera då. Jag fick en panik istället. Ja. Christer ska gå. Oh! Du ser när Christer gör någon av sina underbara landningar då. Jag tror att jag inte beställde en extra som reservdel. Utan jag har fått köpa en riktig. Nej, du fick inte resa dig. Jag stod på fel sida av timpunkter. Balanspunkten i länken. Då har du lika spets. Nej, den orkar inte utan vingspets där riktigt.
bara full fart. Det är jättebra. Oj! Hej! Det verkar som innesäsongen lider mot sist ut, nu börjar även ni tröttna ordentligt här. Kommer de här spännande lösningarna? Ja, precis. Det blir mer spännande på slutet. Ja. Jo, men det är ju det jag säger. Planen brukar ju hålla, jag tycker det är rätt kul att ni har hängt med på säsongen, för då får ju de aldrig hålla mer den här säsongen. Ja, nej, det är ju rätt. Men då är det i sig kombaten i slutet, brukar ju äta rätt hårt också. Ja. Den kommer ju runt, ja. Oj. Åh, det! Åh, man hörde den där hit! Den går på korgen. Det är något som låter, är det din timer? Ja. Det lät lite som alla andra, det kom den. Ja, det var, tyckte den, va? Okay. Så kan man också göra. Ja, det var ju synd att man hade kameran i fickan. Ja, jag såg den, vet du. De kör rakt med dem, men... Oj, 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 oj! Ja! Ja, det är dags, ja. Innan den landar själv. Du. Jag tänkte här, försök att landa utan dörr. Nu kommer den, och... Där, nej! Nej! Den var fattig! Akta dig där nu, Janne. Han har ingen möjlighet att svänga, det vet man.